Då ska vi se. Då ska vi räkna ut vad det här blir. Jag tar och ser att jag har ett, ett tal här gånger ett bråktal. Och sex hela, det kan jag skriva som sex delar Och en artondel här. Sådär. Och så sätter jag på gemensamt bråkstreck. 6 gånger 1. Ett, ett gånger 18. Både 6 och 18 finns i sexans multiplikationstabell. 18 delat med 6, det går 3 gånger. 6 delat med 6, det går 1 gång. Så det här kan jag skriva då som 1 gånger 1 som är 1. Delat med 1 gånger 3 som är 3. En tredjedel.